Silleen mä laittaisin kaikkia kuvia sinne ja sitten kaikkia kirjoituksia ja sellaista. Ja sinne voi niinku helposti laittaa niinku tekstiä, sit lukee, sille ei tarvitse mitään kyniä eikä kummia ja se on tosi helppo käyttöinen. Mun mielestä se on silleen hyvä, että siinä on kaikki tehtävät samassa paikassa. Se on helpompaa kuin niinku vihon käyttö, koska se hävii helpommin ja ne tehtävät ei hävii ikinä. Mä oon puhut skrivuna, minä berittel sen auta riida, kun sä akkeru. Ja jo muulo, sekä noudommassa. Det här är Drumsö lågstadieskola. Här träffar vi snart Malin Nordström som berättar om hur just hon använder sig av portfoliopedagogik. Det finns många olika sätt att använda portfoliopedagogik. Om du inte vill göra just så som Malin gör kan du kolla hur Petteri, Joel eller Marianna gör. Men så här gör Malin. Vi jobbar i Google Classroom där jag sätter in portfolio-botten som jag delar med eleverna så att de sedan får börja skapa sin egen portfolio. Där kan jag också sätta in uppgifter, instruktioner och jag kan utvärdera och följa med och handleda. Varför använder du portfoliopedagogik? Egentligen som ett stöd för att förverkliga den här nya läroplanen. För att eleven ska vara mer aktiv. Att man ska se på det mer långsiktigt än vad jag har gjort tidigare. Än att gå vecka för vecka eller att göra uppgift för uppgift. Utan verkligen att stanna upp och fundera att vad är riktningen för det här. Hur gör eleverna en portfolio? De loggar in på en dator. Varje elev har en dator som de får använda. Och sedan går de självständigt in i Google Classroom, öppnar sin portfolio eller sitt arbete. Och då, när jag har ganska unga elever så är det lite mer lärarstyrt, de här uppgifterna och den här dokumentationen i själva portfolion, men dokumentationen gör de själva. Vad är det viktigaste med portfoliopedagogik? Dokumentation. Elevens egna dokumentation över sin inlärning. Och den här dokumentationen är inte någon slags arkivering som du bara sätter in i en portfolio för att det sedan ska glömmas bort. Sen går vi vidare till första delen med dokumentation, så är andra delen då den här reflektionen, att man verkligen använder den där dokumentationen till någonting, till att då kanske blicka tillbaka på vad man har gjort för att sedan kanske se lite klarare riktning vartåt man är på väg mot det här målet. Och sen en tredje del som ska finnas i portföljen är det här att dela med sig. Att det första steget är kanske då att eleven delar med sin portfolio med sin lärare så att läraren kan följa med den här inlärningen i portföljen. Men sen också om man lyfter det lite och går ett steg högre så säger det där att eleverna börjar dela med sig till varandra. Visa och lära varandra, lära sig av varandra. Kan du ge ett exempel på en positiv erfarenhet? Det var en elev som det där hade forskat om människan i sin portfolio. Och sedan när hon hade kommit hem så hade hon känt att hon skulle så vilja visa vad hon har gjort idag i skolan i sin portfolio. Och då var det så möjligt för dem att ta fram den här datorn och att hon fick genast en respons på det som hon har gjort och fått visa upp det som hon har arbetat med i skolan den dagen. Nu har du tips för andra lärare? Prata med någon annan lärare som kanske har gjort eller någon som inte har gjort det och tillsammans börja utvärdera den här egna sättet att arbeta och vad funkar och funkar inte och våga det där, utveckla det. Och sedan också att det kanske lönar sig att börja smått. Kanske man börjar med att skriva och sen småningom tar man in bilder och sen till sist när barnen, eleverna känner det här verktyget de jobbar i, den här plattformen, så kanske man kan börja ta in videor till exempel. Världens mest storslagna plats att lära sig.